denna veckas avsnitt av Hasses köpstök. Den här gången kör vi hemfrakt som ni ser, så ja, ni får hänga med. Titta på Dalman här. Håller på att sno med sig en massa däck härifrån. Jajamän, farsans däck. Farsans däck. Ja, fan vad fint. Ja, som ni ser så är det lite vrid i farsan också. Det är så här vi tränar på att skruva upp tempot så att vi kan däcka våra motståndare. Efter ett litet löparinslag här i podcasten så har vi nu äntligen hittat hem igen. Vi sitter framför matbordet och vi har ätit en väldigt god fisksoppa. Eller vad säger du, Simon? Ja, det är gott. Pappa har trollat igen. Ja. Håller du med, Oskar? Ja, jag instämmer där. Mycket gott med den här turkiska yoghurten från Garanti också. Ja, Det låter bra. ja. Ja, ska vi börja tala lite om förra matchen då? En blöt insats som man väl lov att säga. Ja, Vi förlorade den med 11-4 mot Björklingen på bortaplan i Allianshallen. Kommentarer? Ja, det var som sagt, vi vart chockade och vi kunde inte hantera situationen riktigt. Vi åkte dit med lite dålig inställning. Så ja, nej, det var en riktigt dålig insats, blöt insats. Känns som vi underskattar dem lite grann. Vi vill inte ta jobbet riktigt i första perioden. Sen i andra så tar vi över, tycker jag. Och äger bollen, men jag får inte in bollen riktigt. Ja, Och sen är tredje går musten ur lite när de gör mål på allt, känns det som. Och vi får slita lite för våra mål. ja. Nej, det ska bli bättre till nästa. Ja. I förra sändningen så pratade vi om den här nya hamburgaren på Maxiko, så här den kallad. Joakim Brusjö nämnde någonting om den. Och du åt den, eller? Jag åt den faktiskt inte, men jag hörde många andra som åt den. På deras kommentarer så lät det som att det var en besvikelse. Jaha. Och ja, nej. Känns som att vi åkte dit med höga förväntningar men fick inte med oss så mycket hem. Varken vinst eller mättad mage. Nej, 2 skrällar då, skulle man kunna säga. Vi hade väldigt höga förväntningar på den här Maxiko-hamburgaren, men då levde den helt enkelt upp till det. Nya tag även där nästa bortamatch. Livestreamen fungerar sådär. Allianshallen har ett lite för blött internet för att det ville fungera. Så men vi får försöka igen nästa match, se om det funkar bättre. Match imorgon? Nej, Match lördag. match lördag är det. Det är torsdag idag. Det är torsdag idag. Torsdag idag. Match lördag mot Stenhagen. Vad tror vi? Ja, nej, vi är väl jävligt revanschsugna om inte annat skulle jag kunna tänka mig. Så såg det ut på måndags i träningen i alla fall. Så att ja, de kommer få det ganska tungt i Vasahallen på lördag har jag en känsla av. Kommer att finnas lite att ta av från våran sida i alla fall. Men ja, det kan bli en svår match också. Vi vet inte vad de har att komma med. Nej. Ja, jag hörde talas om en internmatch. Vi har tränat ikväll och det blir internmatch har jag hört. Ja, det ska bli roligt. Lite gäster, bland annat Oskar ska med och spela också. Så det blir kul att få möta han igen. Eller spela med han, det vet jag inte. Spännande. Mycket spännande. Kepsarna. IBF-kepsarna kommer vi förmodligen att sälja på matchen.
Ja, De kostar som sagt 250 kronor. ta med pengar. Töm sparbössan, köp en keps. Japp. De är väldigt vackra. Ja, då har vi kommit fram till veckans tittarfråga. Och det är Oskar Hansson här som kommer få ställa den. Ja, veckans gäst har ju uteblivit den här veckan. Men istället har vi tagit med oss farsans katt, Ingo, som vi ser här. Och det leder oss osökt in på veckans tittarfråga som lyder: hur mycket väger Ingo? Närmaste svar, svårt att träffa rätt där kan jag tänka mig. Men närmaste svar vinner då en hel dag med Ingo. Och det kan väl tänkas bli mycket, ta det lugnt, lite käk kanske. Men säkert en spännande dag i Ingos liv. Så det var veckans tittarfråga. Trevligt. Tack Oskar. Varsågod. Ja. Vi kommer även införa ett nytt inslag. Det är experttipset. Och det är just Ingo här som kommer tippa matcherna. Om det blir en vinst eller förlust. Så vi lämnar över ordet till Ingo som helt enkelt får tippa här om det blir vinst eller förlust. Ja, då är det dags för expertpanelen bestående av Ingo att tippa matchen. Och vi har 2 matskålar. En blå med en ostbit i som kommer att symbolisera en vinst på lördag. Och en gul som kommer att symbolisera en förlust. Så Ingo, du får välja skål här och tippa om det blir vinst eller förlust. Ja, som ni ser så tippar Ingo en klar vinst för IBF på lördag mot Stenhagen. Tack för det Ingo, så tackar vi från studion den här gången.